Hej på er. Tja. Vi är tillbaka. Och jag tänker att vi skiter i allt prat om vad som har hänt, varför har du inte uppdaterat, bla bla bla. Vi tar det senare, oviktigt. Nu kör vi. Jag och Chrille tänker att vi ska köra en 5-kamp med slime. För slime är kul. Och vi har skitmycket. Det är faktiskt jätteroligt. Så nu kör vi. Jag tänkte att vi kör liksom en gren i taget. Vi kommer sätta klockan för att vi inte ska spåra ut och sitta alldeles för länge. Lite tidspress. Ja. Ja, det är inte press för någon. Ja, men annars kan man sitta här och nosa och göra runt. Nej, det ska väl liksom vara. Men det första vi ska göra är ett så stretchigt slime som möjligt. Så att man kan hoppa, liksom hopprep med det. Yeah. Och jag tänker att vi får 3 minuter på oss på varje. Det är jättelite. Men så får vi se vem som klarar det bäst utifrån 3 minuter. Okay. Är vi beredda? Yes. Klara, färdiga. Kör. Okej. Linn. Är det detta eller? Jag samlar det. Är det det? Jag visar det. Transparent. Där är glöd. Det går inte ut. Vad fan öppnar man? Det är barnsajt. Men jag ska göra detta till. Bra, följ. Jag kommer inte hinna. Jag får inte ens upp det. Nej, inte heller. Det vinner överallt. Nej, jag har överaktiverat mitt halva. Okej. Oj. Oj. Är det giftigt det där bland? Nej. Det är inte så att mina fingrar bara fräts på. Det är tråkigt om Vill vaknar. Hon kommer 100% vilja sitta och göra med. Okej, om du snackar överaktiverat. Jag kör. Nej, men det går inte att blanda ihop det. Jo. Ingenting händer ju. Alltså det händer ju bara pumpar. Nej, det här kommer aldrig gå. En och 30 kvar. Nej, min ring. Jag gör det. Nej, jag får tvätta det sen. Nu går det. Nu går det. Sluta. Det går åt helvete. Nej. Vad är det för klocka? Vad är det för klocka? En minut klocka. 1 minut? Ja. Får jag lita på det? Alltså, vi sitter överallt. Då. Så fan ska du kunna? 45 minuter. Gärna ha. Jättegärna. Björn. Bjussa. Akta dig. Kolla. Nej, men flytta. Kolla, du snor mina grejer. Du snor mitt klipp. Kolla, jag har inget kvar. Kvinna, du vet. Jag har det hår. Kolla, det ser ut som en sån jävla tyg, alltså. Sen ska vi på hopprätt med detta. Kommer ha det håret. Hopprätt. När det har gått 3 minuter får vi inte lov att nussa det. Vad skulle jäklar. 4, 3, 2, 1. 0. Down. Nej. Kolla. Jag börjar hoppa. Flytta kameran hit. Du kan stå där och nosa runt för mig. Ja, det är det. Jag börjar. Ja, det är det. Vänta, vad är det? Jag var så... Och man kan hoppa. Och den kommer gå sönder. Nej då. Är ni beredda? Ja, kom. Det är bara bygg så fan. Alltså jag lovar, jag bara byter hand ju. Okej. Jag klarade 1 hopp. Okej, nu ska du försöka hoppa. Ja. Jag ser. Nej, det sitter på hela. Okej, vi är redo för kamp, tänkte jag säga. Men nästa tävling. Jag leder ju 1-0.
Och den här tävlingen går ut på... Den här tävlingen går ut på att göra ett slime. Tuggummit. Can't handle. Den här tävlingen går ut på att man ska göra ett slime så fort som möjligt och sen blåsa en bubbla. Jag gillar att du håller dem. Ja. Och här tänker jag att vi sätter ingen tid, utan här är det den som lyckas göra en bubbla först. Inte hur stor? Nej, först. Eller är det hur stor? Damn! Nej, okay, hur stor? Ja. Okej, se till. 3 minuter igen då. 1, 2, tiden. Ja, okej, kör. Vi tar den här. Nej. Det är grym alltså. Okej, vill du dela med eller? Jag vill ha lite glitter med. Får man ta det då? Om man är sugen. Det gör jag. Jag tänker att det är... Jävlar vad snabbt. Alltså det måste vara gammalt. Nej, det är Elmers glugg är så jävla hårt. Ja. Är det bra eller dåligt? Det är bra. Det är bra. Oj. Sluta. Alltså du är helt galen. Jag höll på att tappa i skolan. 1,23. 1,23. Ja. Har man fler chanser? Ja, men du ska ju ta störst bubbla så du behöver inte stressa ju. Oh my god, vad sorgligt. Varför gör de så? För att du inte är färdig. Men när klockan ringer får du inte lov att gussa runt med slimet. Då får du bara ligga och göra så stor bubbla du kan. Ja, du får jobba vidare. 40 sekunder till. Vem tror ni vinner? Alltså 100% av mitt slime kommer lyckas. Kolla, jag har snart fångat upp alla mina småbitar här. Ja, det är riktigt. Men sluta lugna. Vad är det? Det stinker på mig. 22 sekunder. Kolla nu dina armband. Åh nej, 18 sekunder. Det är riktigt slime. Voilà. Det är bara entusiasm. Jag får ha. Okej. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nej. Jag kan göra det. Okej, är du beredd? Ja. Vad är det där? Okej, blås. Du vann. Den smakar syntetiskt. Alltså jag har lim i hela munnen. Har jag sådär? Nej. Prova igen. En sista gång. Nej, 3 gånger. Okay. Bara för att jag ska försöka vinna. Ja. Sista då? Ja, sista. 3:e gången gilt. Ja, okej. Men där vann jag, men du har vunnit 2. Så nu står det 1-1. Du är jättesnäll. Och bara precis går och tvättar dina händer. Vad har vi nu? 1-1 står det va? 1-1 och vi är framme vid tävling 3. Då är det minsta slimet du kan göra. Men det måste ju vara ett slime. Det kan liksom bara vara en limklump. Det är lim. Nej, men du får sätta på tiden ju. Ja, just fan. Okej, är vi beredda? Ja. Nej, färdig. Kör 2 minuter. Nej, 2 minuter. Nu är det helt snurrigt. Ja, men vi kan bara då. Nej, det kan vi inte. Nu slutar vi. Okej. Skål, 1, 2, 3. Ja. Hej. Okej. Får man ha en hjälp med eller när man häller? Nej. Nej. Jag får inte svära. Nej, det är bannade. Det får du inte. Nej, du kommer vinna. Ditt lilla ärns. Nej, kolla här. Nej! Ska jag blanda med den här? Ja, eller med fingrarna. Det får jag. Så du, alltså det. Tyst nu, det är concentration. Är det klart? Så torr. Alltså det ser ut som något man har haft för sig. Nej, förlåt. Äckligt. Ja. Oj. Du får ja, se alltså då är 1 minut och 4 sekunder. Du får se om det är ett slime. Du kan inte bara sitta där och tro att det är ett slime. Jag vet det är slime. Jag är mest av slime.
Så den snäckråken är helt... Du ska kunna göra så här med det. Så att det är ett slime och inte fastnar på fingrarna. Oh my god. Told you. Ja, kolla här. Du får inte vinna. Nej. Okej, jag är klar. 38 sekunder. Ska vi bara stanna? Ja, gör vi. Okej. Kolla så snabba och duktiga vi är. Pausa. Här är mitt. Men jag ska visa att det är ett slime, kolla. Alltså, nej, avbryt då. Så. Kolla, mitt är ett slime, eller hur? Vad har du Parkinsons eller? Vad har du skakat ut det? Hur kan du inte få ett mindre? Ja, men tyst, jag vadå? Ja, men det är som uppgjort detta här. Kolla här. Kolla. Den är lite den är överjobbad, men det är väl ett slag. Jag älskar att du hällde i en klick lim. Hällde i den. Tog med den här nosen och sa att det var klart. Det var ju inte gjort någonting. Hur fan, men du vann. Men så det så alltså det var ju briljant egentligen. Det var ju jättesmart att doppa. Ja, det var smart om jag hade om det var på alltså medvetet. Ja, det var inte. Ja, du har håll, jag låter inte jättesmart. Nej, hur som helst. Jag droppade ju den lilla och sen råkade jag hela öronmycket och sen tog jag bara duttade så hängde den så här som snäckråkade. Så jag förlorade fastän min är jätteliten. Min blir i alla fall finare. Så jag vinner på det. Var det? Ja, det var den faktiskt. Det får du faktiskt vinna på. Ja. Okej, vi bara kör vidare på nästa. Vi bara inte tvätta våra skålar på det här. Okay. Nästa är en studsboll. Och då tänker vi så här. Vi får 3 minuter på oss. Vi ska göra ett slime som studsar så många gånger som möjligt. Och då kommer vi göra slimet. När vi känner oss färdiga så kör vi liksom, om det är innan 3 minuter eller efter 3. Då ska vi bara hålla det så här och släppa det. Hur många gånger studsar det? Ja, men det klarar sig. Have you ever met anybody klumpy? Kolla här. Ja. Är du med på vad vi ska göra? Ja. Gör ett slime, släppa det, 1, 2, 3, studsar. Släpp på tiden, 3 minutes. 3 minutos. Ja, kör vi. Är det igång? Ja. Den här. Så. Nej. Jag har lite panik nu. Det här går inte. Min studsboll är en del av... Men hur ska jag få upp det? Varför kletar du så? Så får du så. Jag vägrar förlora. Fyra, 3, 1. Nej, får inte röra dig mer. Släpp in sig först. Dytt. 1, 2. Nej, det var min. Vi får räkna. Gör igen. 1, 2, 3. Ja, kanske en 3. Nej, din är bäst. Yes! Ja, det säger halva. Min studsboll sitter ju i duken. What the fuck händer här? Alltså på riktigt, sista tävlingen för den här 5-kampen. Och vet ni vad? Om ni tycker att det här är kul, att vi ska göra fler sådana här 5-kamper, så får ni gärna skriva vad vi ska göra för typ av tävlingar. Vi är framme vid sista. Och jag hoppas inte det blir för mörkt, för att solen har ju hunnit gå ner under tiden vi har suttit här. Men vi kör. Utslagningsrundan nu då? Ja, och den är... 5. Att vi ska... Tyst. Kamp 5. Vi ska bestämma varsitt tema. Så jag bestämmer temat till Chrille, han bestämmer till mig. Det temat ska man då försöka göra, alltså, ja, man får ju tolka det hur man vill. Det kan vara ett ord, det kan vara ett djur, det kan vara alltså vad som helst. Yeah. Vad som helst. Du har 3 minuter på dig, som innan. Yeah. Att göra ett slime med det temat på något sätt. Det finns glitter, det finns pigmentpulver. Det finns en låda här med mixade grejer. Stjärnor, paljetter, glitter och whatever. Så du får liksom använda det du känner att du behöver. Du ska få en sån riktig järn. Vad får jag för tema? Vill du ta hit de här grejerna? Okay. Här är pigmentpulver. Det är det som ger färg. Ska jag vara snäll eller ska jag vara... Nej, säg nu vad du tänkte.
temat är mig. Det ska Okej. Tema Chrille. Ja. Och du får tema Danmark. Ja då. Ett slime alltså. Ska vi ha 3 minuter på den också? Ja. Eller ska vi ha, det är ganska kort tid, 3 minuter. Nej, det ska vara präst. Det ska vara präst, 3 minuter. Okej, 1, 2, 3. Det är någonting. Aktivator. Nej. Varför sa jag alltid detta? Jag gnäller på. Nej, men det är bra lim. Det är inget fel med det, ja. Aldrig. Tack för det. Så... Alla säger. Du skulle sitta och gala här ihop. Det? Är det rött? Nej, det är så. Är det rött? Jag får inte igen. Nej, jag får inte. Jag kan koncentrera mig på det samtidigt som jag koncentrerar mig på mitt. Förlåt. Oh my god. Vad är klockan bara? 2! Oj, nej, det är ju... Ja, men... Fuck det! Oh my god, förlåt. Shit, det var inte meningen det där. Alltså, det var lite... Nej, det var nästan skrämt. Fan, det ligger överallt. Nej, förlåt. Jag kan inte koncentrera mig. Alltså jag ska köra ut min giraffnack här för att se den här jävla klockan. Vad är den på? Den pruttar ut sån jävla... Alltså den är farlig den här. Det är sån vulkankemisk reaktionsgods. Jävlar vad det... Det är som pigmentpulver. Vi behöver ta en lång... Men sluta du stänga. Måste det vara det här? Va? Vad ligger de på? Jag vet inte. 1 minut. Nej! Du har kladdat ner allting. Förlåt. Alltså du är under stress. Nej, den glider. Nej, jag får inte. Nej, den glider. Vad är den? 38. Nej, varför? Fuck hela den här. Oh my god. Man behöver en droppe. Är det så här? Noll jävla cool. Jag vågar inte röra längre. 6 sekunder. 6. Är det något vitt? Okej, nu ska vi visa våra slimer. Vill du börja med din? Oh my god. Nej, vänta lite. Kolla. Alltså, vad fan hände? Nej, men sluta. Jag ska laga. Vi ska städa sen. Du ska städa sen. Ja, jag ska duscha först. Annars ska jag inte städa. Okej, vet ni vad? Okay. Vi ska prata om våra slimer. Vad tänkte du? Du får börja. Visa det först. Detta här, det är ju en ny modell av... jag vet inte vad jag tänkte. Det ser inte ut som jag tänkte överhuvudtaget. Fan, det ser ut som du har... Jag har gått på sådana... Kolla det. Alltså, jag mjölar ut. Vad tänkte du? Ja, men jag tyckte att använda så jävla mycket vitt som möjligt. Och så tänkte jag, detta här, det var ju bara sån glitter eller något sånt. Så tänkte jag, jag kunde stripa det. Som att det var en flagga liksom? Ja, så tänkte jag inte smätta ett skit med en vinklar. Men detta här, det blev ju en succé. Men grejen är att själva slimet är skit. Alltså ta det nära. Trevligt, va? Det är ju sjukt fint, kolla. Men det var ju också meningen att det skulle se ut så. Det är så, men det är ju för att du har pigmentpulver som metallic. Det är ju jättefint. Det är dock inte så bra. Det är överaktiverat. Okej. Så det var din tanke?
Ja, det beror så på hur man säger, om det är bra eller dåligt. Det är ju lite sånt. Nu är det min tur. Här är mitt slime. Det är, ser ni, gult med en massa stjärnor i. Och när det är inte gult, det är guldigt. För att du är guldet i mitt liv. Och stjärnor i, vet ni varför? För att Chrille kallas för stjärnan och har gjort det väldigt, väldigt länge. Yeah. Och det kallar ju även jag dig, stjärnan. Så att du är liksom stjärnan. Ja, det är liksom tillbaka till innan min tid. Men du har liksom följt med, så du är ju stjärnan. Så guldet i mitt liv och en stjärna. Alltså, säg mig om inte jag vinner denna. Ja, du är ju visst vinner jag? Min hustru. Ja, just det, vi har gift oss. Tydligen. Ja, just det. Alltså, okej, men visst vann jag. Rösta på vem ni tycker, men om vi får bedöma så vinner jag 3-2. Ja. Men Chrille vinner absolut för bäst stök när man gör slime. Det finns ju ingen, alltså det ser ju aldrig ut så när jag gör slime. Men Chrille här är bra på det. Dina fötter är vita, jag är vit. Nej, men nu ska vi gå och duscha. Tack för att ni har kollat. Jag tycker det var kul. Ursäkta. Vill ni se något liknande, kommentera. Vill ni se andra slime-videos, kommentera. Bring it on. Säg vad ni vill se. Ja. Okej? Nej, men det här blir jättefint. Har du sett? Ja, detta här är... Alltså. Kom Tack för att ni kollat. Puss och kram. Vi ses snart igen. Hej då!